Det är helt fantastiskt. Jag är jätteglad för hennes skull. Hur följde du det här guldloppet? Jag missade första eller stora delar av hennes lopp egentligen, för jag satt i möte, men jag såg slutet och det var jättespännande. Ja, jag och Jonathan satt här inne också och hade väldigt hög puls och visste liksom inte riktigt om vi skulle sitta eller stå eller skratta eller gråta. Hur upplevde du uppgörelsen? Ja, jag satt ju där med hög puls jag också och log hela tiden egentligen. Men hur tror du att tankarna Jag gick? Var så himla glad. Ja, jag förstår det. Men hur tror du tankarna gick hos Hanna Öberg när hon går in inför det sista skyttet? Hon vet att hon skjuter för en OS-medalj. Debutant under de här omständigheterna. Ja, alltså vad som rör sig i hennes tankar är ju svårt att säga om. Men, alltså, hon måste ju bara tänka på att hon skulle fokusera på att skjuta fullt. Det var det hängde på. Du har ju själv ett olympiskt guld i skidskytte och då. Hur känns det för dig att äntligen svensk skidskytte och framförallt då på damsidan att vi är på uppgång igen? Jag tycker det är jättekul att det går bra för svensk skidskytte. Hela laget är ett starkt lag. Jag hade förmånen att få besöka dem i Idre på ett läger nu i november här och såg att de är ju, det är ett sammansvetsat gäng och de har kul tillsammans och de tränar stenhårt och jag tyckte att de såg stark ut. Vad säger du om det här att det är två medaljer redan och en hel del tävlingar kvar dessutom? Ja, det var väl kanske inte väntat att det skulle bli så många. Och fler kan det ju faktiskt bli också. Nu har de lyckats, hela laget har ett gott självförtroende. För att de är ju så pass jämna ändå. Så att det är fler som kan lyckas. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jättekul för dem.